Vad är Bøsk för dig, Hans? Bøsk är ett koncept som föddes av fyra skånska bryggerier. Om du tar den första bokstaven i varje bryggeri så bildar det ett Bøsk, faktiskt. Tänker man inte på direkt. Bøsk är ju, jag såg framför mig, en rivig, välbalanserad, god ale. Snygg liksom. Vad är Bøsk för dig? Ja, det är väl ändå en skånsk tradition som vi försöker föra vidare. Det är Bøsk för mig. Bøsk är ju något som vi har gjort gemensamt där nere. Som ska bli väldigt spännande att smaka, men jag tror det kommer bli rensandet av malörten för att inte Malmö Brygghus ganska klena pumpar ska sätta igen sen. Berätta om ölen, André. Det är en rivig Bøsk, jag tänker. Citatmaskinen. Bøsk för mig är någonting helt, en helt ny ölstil, ja, precis. Det är skånskt, det är rivigt, det är starkt, det är gott.